Hej, jag heter Susanna och är instruktör på Sats. Tack för att du vill träna Body for Life med mig på den här 10 minuters gratisklassen. Body for Life passar dig som vill träna kondition och styrka utan redskap och utan hopp. Jag hoppas att du ska tycka om klassen. Placera fötterna utanför höfterna. Rulla bak axlarna. Ska börja med att få igång kroppen. Armarna sträcker upp mot taket. Fingrarna bakom huvudet fäller fram och hela vägen ner. Rullar upp. En gång till. Sträck och förläng. Fäller fram. Fötterna strax utanför fötterna. Knäböj långsamt. Ska hitta en skön känsla i kroppen. Kommer vi successivt öka intensiteten. Lite snabbare. Pressar ut knäna i linje med tårna. En stolt hållning. Fyra till. Sen kommer vi ta ett steg bakåt. Öppna upp. Kliver bak. Förläng och öppna. Sen lätt bakåtböjning. Öppna upp bröstet. Räta upp. Och vi gungar tre gånger. Ner. Upp. Och ner. Strålande. Kliv ihop. Andra benet. Samma sak. Kliver bak. Öppna och förläng. Räta upp över kroppen. Och gunga. Tre. Två. Ett. Kliver ihop. Från början. Armarna kommer upp mot taket. Sträck. Fäller fram. Alternativ med raka armar. Slappna av i nacken. Rulla upp. En gång till. Sträck. Fötterna utanför höfterna. Långsam knäböj. Sitter bak. Ska börja bli lite varm i kroppen nu. Går det bra, Tony Hege? Strålande. En till. Och vi ökar takten. Och vill du så satsa på lite mer djup. Fyra till. Snyggt. Sista gången. Kliver bak, öppna upp. Precis som tidigare. Se om det går att förlänga ännu längre bak. Rät upp över kroppen och vi gungar. Tre. Sen drar armbågarna neråt bakåt. Kliv ihop. Andra benet. Rät upp över kroppen och gunga. Snyggt. Så ska det se ut. Kliver ihop. Det är dags för lite rotationer. Blicken följer med kroppen. Snyggt. Ska vi alldeles strax börja öka intensiteten ytterligare. Så utan rotation, sida till sida. Rulla bak axlarna. Ja. Så förhoppningsvis har du börjat få lite flås. Och börja känna dig varm i kroppen. Då kör vi. Kondition. Något högre intensitet. Där har vi den. Så nu kan vi lämna uppvärmningen bakom oss. Kanske lyfta knäna lite högre. Så kör vi. Vi har en liten sidoförflyttning. Kommer iväg. Trampa fyra. Andra hållet. Så alltid en fot i golvet. Armarna gör precis det du känner för. En sista. Sen ska vi trampa åt sidan. Så djupt du kan. Kommer ut. Så ut i hopp. Ut i hopp. Bra. Så nu får det bli lite tyngre flås. Nästa gång, liten förändring. Trampa brett isär, armarna kommer ner. Ner. Och pressar upp. Och ner. Satsa på ordentlig höjdskillnad här. Sista gången. Sen är det dags att röra sig iväg. Go! Trampa. Något fler den här gången. Trampa.
starkt. Använd allt utrymme du har nu. Fyra till, go. Och trampa. Få med hela kroppen. En. Sen är precis som tidigare. Kommer jag trampa isär ihop. Kommer ut. Så lågt. Och upp. Lågt. Snyggt. En gång till på varje sida. Här kan du. Trampa brett isär. Armar ner. Upp. Och ner. Och upp. Yes. Och ladda. För vi ska iväg. 5, 6, 7. Gå. Trampa. Ja, vi har fått en riktigt fin start. Fyra till. Gå. Ja, trampa. Det här fixar vi. Om en liten stund är det styrka. Sista gången. Nu är en liten förändring. Kommer ner i en djup knäböj. Ner. Ihop. Ner. Ihop. Så frågan är, hur långt ner kan du komma nu? Ja. Trampa brett isär som tidigare. Brett. Lyft. Kommer stanna här en liten stund till. Sen är det bara sista vännen kvar. Två till. Och upp. Större. Sista. Vi ska iväg. Go. Trampa. Nu är det sista gången. Fyra till. Go. Jajamän. Två. Sista. Bara trampa ut och ihop. Så ut, ihop. Ut, ihop. Snart är vi där. Första konditionsdelen avklarad. Ska bryta av med styrka. Två till. Sista. Och stanna till. Skaka loss. Strålande start. Mycket bra. Så bara hämta andan lite grann. Vi kommer att jobba styrka och balans. Fokus på benen. Så fötterna strax utanför fötterna. Några djupa andetag. Rulla bak axlarna. Så kommer vi börja med enkla knäböj. Ner. Och upp. Får lite möjlighet att hämta andan här. Sen är det dags för kondition igen. Två till. Så ingen stress här. Pulsera. Tre. Tre. Två. Ett. Kommer upp. Känn att benen verkligen får jobba samtidigt som du har en stolt hållning. Rikta fötterna framåt. Utfall. Varannat ben bak. Så bak. Kliv ihop. Bak. Ihop. Verkligen satsa så djupt ner som du kan med kontroll och en stolt hållning. Underbart. Nästa gång så pulsera bak. Tre stycken. Så tre. Två. Ett. Kliv ihop. Så lugnt och kontrollerat här. Känner att du har tyngdpunkten på den främre hälen. Nästa gång kommer vi lägga på en rotation mot det främre benet. Varsågod. Kom bak. Och vrid. Mitten. Snyggt. Håller ut här. Alldeles strax, strax för lite balans. Sista gången. Och lyfter ena benet. Luta fram. Sträck och förläng så mycket som möjligt. Rätta upp kroppen, lyfter knät in och byt ben. Fäller fram. Lyfter in knät.
En gång till på varje ben. Det får vingla här. Lyfter en knät upp. Och sista gången, fäller fram. Och lyfter upp. Landar ner. Trippelpuls kommer bak utfall. 3, 2, 1. Nu är det sista ronden här. Bör vara en del svettpärlor nu. Nästa gång så kommer de sista utfallen och då är det med rotation mot det främre benet. Vrid. Mitten. Strålande. 2 till. Sen kommer vi avsluta med balans. Kommer utgå från exakt den övningen som vi gjorde tidigare. Så stå på ett ben, fäller fram. Jag visar från sidan. Antingen står du kvar eller gör ett drag nu. Ihop, isär, lyfter upp, byter ben, andra benet, luta fram. Bara ett alternativ, drar ihop, in och ut och lyft. Sista 2, fäller fram, skapa längd. Ett drag eventuellt, in, sträck, lyft. Sista gången. Hoppas att du har fått en liten chans att återhämta dig. Ett drag, ihop. Isär, lyft och landa. Strålande. Tack för att du var med mig och tränade på den här 10-minutersklassen för en god sak. Kom ihåg att vi också har en 30-minuters variant av klassen och jag hoppas att vi ses snart igen.